Kom då, Holger! Kom då, Holger! Skynda dig, kom då, gubben! Kom då, Holger! Kom till! Kom då, Göta gumman! Kom då, Julle-Julla! Kom då, gubben! Skynda dig, kom nu då! Skynda dig, kom då, gubben! Kom då! Kom då, Holger! Kom då, Hugge! Kom då, gubben! Vem var det som kom? Dels är jag nog väldigt envis. Väldigt envis, och i det här fallet så måste jag tro på mig själv. Samtidigt får man inte vara dumdristig. Men det här älgprojektet har jag ju trott på sedan länge. Och självklart så har jag ju sett lite andra älgparker som har gått bra. Så jag har haft en liten referens. Men jag menar, det är ingen som säger att varför skulle jag just lyckas för? Envishet, målinriktad. Och får nog med mig människor i min omgivning ändå, fast jag inte haft det till 100 i min familj, men jag får nog dem att bli övertygade om att ändå, så fast de inte tror på det, så har jag nog den kraften att ändå försöka vara så tydlig från min sida så att de tror på det i alla fall. Jag tror det är en väldig drivkraft som jag har, att jag försöker övertyga människor, inte att lura, men att övertyga dem om att det här är en bra idé. Det här måste ni tro på. Jag sa inte nej, men jag var lite skeptisk till idén. Men eftersom Leffe är så otroligt driven utav sig, så ja, vi kör här, vi testar av och ser. Men jag är tveksam, men här har man ju fått bita i det sura äpplet nu då, och fått höra då att inte ens jag trodde på hans idé. För det gjorde jag inte riktigt fullt ut. Men däremot så var jag otroligt sporrad av att sätta igång med själva projektet. Kom där. Min första kontakt med älg var egentligen när jag var med min pappa och jagade. Och han sköt sin första älg. Jag var med, det var nog andra året jag var med. Skolkade från skolan och fick vara med några dagar. Han skjuter en ensam kossa som kommer haltandes, för att det hade hänt någonting med det benet. När han skjuter denna kossa så blev jag först jätteglad att han hade skjutit den då, för att hon haltade. Men sen blev jag jätteledsen och förstod inte riktigt varför. Men det var nog för att jag alltid har varit fascinerad av älg sedan jag liten var. När man har sett en älg från bilen, eller man har sett en älg sprungit på åken nere för min gård. Så det blev delade känslor. Men efterhand då så började jag själv vara med och jaga med pappa. Och vi fick skjuta något rådjur. Jag tyckte det gick ganska bra. Men sen när jag skulle skjuta min första älg så kändes det jättekonstigt. Jag vet att jag släppte förbi några älgar i början, för jag ville inte skjuta när jag inte hade rätt avstånd och de sprang. Men sen i alla fall sköt jag min första älg och det gick bra. Men efter en ska vi säga 15 år i älgskogen så kände jag att det var inte min grej det här. Men det blev ändå 10 år till som jag jagade älg. Men sista åren var min son som då tyckte om att det var med och framförallt sitta i skogen och skolka från skolan. Så jag förlängde min älgtid lite grann. Men på slutet var jag bara med och satt en 2-3 dagar. Sen var jag trött på att jaga älg. Men det kändes som att det var slutet, och då kom det här också med älgparken igång. Att jag skulle börja ansöka, och då blev det naturligt att jag slutade jaga överhuvudtaget. Hallå! Jag vet så väl att jag inte ska hålla på med det, men ändå så vill man ju prova. Man vill ju prova om husse säger ifrån eller inte. Eller hur? Eller hur, Gunde? Hör du? Hör, gubben! Sen säger ju människor då, om älgar, att ja, de är fulsnygga och de är så långa nosar och allt vad det nu är. Men alltså, jag tycker de är fantastiskt ståtliga. Tittar man på Gunde där nu, de är oerhört ståtliga djur och fascinerande. Och det finns mycket myter om älgen. Att de trodde att de stod mot ett sovträd, som man sa. Sågar man sönder av det här trädet och det ramlar, och älgen ramlar omkull, då kommer man inte upp.
Så att det finns mycket myter om älgen och just Sverige, att vi har älg i Sverige som är ju ganska unikt för världen. Det är inte så mer än 7, 8, 9 länder i världen som har vilda älgar. Och därför är ju Sverige, vi ska vara jätteglada att vi har älg i Sverige. Det gör ju det att vi får hit jättemycket utländska turister som tycker att det här är en fantastisk sevärdhet. Och det tror jag inte vi som bor på landet de flesta förstår. Men jag förstod ju det. Och därför jag startade den här, för att jag insåg att det här kommer att kunna ge jättemycket människor i slutändan. Kommer du ihåg vad du gjorde av det andra brevet? Jag lämnade in papper till länsstyrelsen att jag ville ansöka om ett älghäng och en älgpark. Men det gick 6 månader. Jag fick inte höra någonting. Och jag kände att nu måste jag ringa in. Det tog jättemånga samtal. De kopplade mig vidare innan någon hittade på mina handlingar som låg där. Och då fick jag till svar att det här är ju inte fullständigt ifyllt. Och då kände jag så här, ska min dröm... Ska den liksom gå i krasch redan på pappersstadiet? Kändes oerhört tungt. Jag vet hur jag kände, hur jag liksom... Jag grinade inte, men jag kände att det var oerhört tungt. Ja, det var ju det var jättetråkigt. Men samtidigt sporrande. Ska bara jäklar namma, det här ska vi igenom. Absolut inte. Det här ska, vi ska inte falla på första trappsteget. För det... Då satte jag mig ner och då började vi liksom verkligen att skriva och ta tag i det här ordentligt. Och tog ut myndigheterna här och visade att det här har vi. Och så här, det här är våra förutsättningar. Vi är här idag, det här vill vi, hjälp oss dit. Värsta tiden var egentligen när hon sa att det här är inte färdigifyllt och det är många tillstånd som krävs. Under den tiden fram till hon kom ut och vi hade fått ett muntligt besked om att vi kan börja bygga. Det var nästan värsta tiden, för de första 6 månaderna jag tänkte ja, de har väl mycket att göra. Men sen börjar man liksom arga på sig och sen blev man liksom besviken när man fick det här då att ja, det här räcker ju inte, det är ju mycket om du ska starta en älgpark. Du vet, det är inte så enkelt som du tror mer eller mindre. Och det var nog tyngsta perioden då när man liksom innan jag fick klartecken om att de kommer ut, de säger du kan börja bygga, du kan börja hugga i din skog och du kan förbereda. Och sen kom ju alla resten av tillstånd, men då var liksom hjulet på gång och snurra och då hade liksom det släppt. Det hade liksom kändes att det var på gång. Alltså det var bara yes. Fast vi hade ju gett oss fasiken på det här. Så det var ju jätteskönt när det väl kom. Och när man satt där och hade beslutet påskrivet och klart från alla instanser, det var ju en härlig känsla. Hallå, det är pappa. De måste ju slå på. Hallå, Linus. Hallå, hallå. Är det pappa? Eftersom jag är liksom lite delad människa, för jag tycker om att hålla på med papper, men jag är en otrolig praktiker också. Så det var ju liksom bara pappersbiten som var klar. Sen hade vi hela stora projektet att bygga färdigt, komma i land med allting och att det skulle funka och sådär. Och sen och ekonomiska biten också naturligtvis. Men sen det som tog fart då, det var ju det praktiska, för då körde vi. Då tog vi hit firma som förde upp stängslet och hjälpte oss med det då. Vi började röja för då var det vinter, riktig vinter. Då började vi röja nere i sjön, eller det är ju ett gammalt urdikat, en urdikad sjö.
Vi började röja där nere i februari. För då höll det fortfarande, isen höll. Och sen så kom stängselfirman. Vi hade fått hem så. Första dagen då, när vi hade fått klartecken och vi hade fått 50 cm snö på natten, så kände jag liksom att nej, nu vill jag börja med det här. Så jag går ner i sjön, har med mig motorsåg, hjälmen på, huggarbrallorna, huggarstövlarna, går ner, snö ända till midjan i buskagen och börjar röja, och jag höll på hela dagen. Mitt på dagen när jag känner att jag blir iakttagen av någonting. Jag känner att det är någonting som tittar på mig. Tittar upp. Får faktiskt se en älg. En älg som står och tittar på mig, stänger av motorsågen. Och frågar helt lugnt, hör du, vad gör du här? Självklart så svarar han inte. Men det var en fjolårskalv som var nyfiken på vad jag höll på med. Han stod mig kanske 10 meter ifrån då. Jag tänkte, du får vi stå kvar. Så jag börjar fortsätta röja. Självklart så var han intresserad av att äta slyt som jag fällde. Men han kom 5 meter ifrån mig, för jag stegade det sen. Då kände jag bara att nej, nu får du inte komma närmare. Så jag fäller en litet större slystycke över honom så det slår i huvudet på honom. Då hoppar han undan en 10-15 meter. Sen är han med mig hela eftermiddagen. Han går och äter, han går och tittar. Och då kände jag så här att det här är ju ett positivt tecken. Redan innan jag fått upp staketet så är jag älg som vill vara i närheten av mig. Och faktiskt så kände jag att det här ger tur. Och det har du gjort. Som är födda den 18 maj, en kille och tjej. Döptes under stort ståhej i Upplandsradion. Där folk ringde in och hjälpte mig med namn. De ringde och sa det att ja, vi återkommer med ett par till veckor ska vi få namn. 2 timmar ringde de och sa vi är helt nerringda, vi är helt nermailade, vi måste döpa dem den här veckan. Så det blev ett jätteståhej. Och då blev det Julle och Jullan. För det ska nämligen vara på J i år då. Man följer liksom alfabetsordningen. Så Göta då är född 2006. Och Julle och Jullan 2009. De är tvillingar och varför är de så här tama? Det är faktiskt en av de få i Sverige som gör på detta vis. Jag sover alltså ute med kon och kalvarna de första 2 nätterna eftersom de är nyfödda. Ligger med bredvid mamma mitt i högen mellan ko och kalvar. Och sen så är jag och farsgubben försöker vi variera och hjälpas åt under dag och kväll. Minst 15 timmar. Ställ ner koppen i mitten. Låt dem äta. Ställ han längre ut så inte hon tar, får jag. Så inte hon tar, vänta. Ja. Akta. Så. Varsågoda. Yeah, he liked the tractors. So next year if you come back maybe Gunde drives and I sit in the back.
We have 16 hectares. That means 160,000 square meters. So this park is one of Sweden's third biggest park just now. Alltså det är en av Sveriges tredje största parker till ytan. In area. And we even call it Jurassic Park because we have 5 electric lines. 2 inside, 2 outside and 1 at top at 260. Även kallad Jurassic Park eftersom vi har 5 ellinor och 2 på varje sida och en på toppen på 260. Så hittills är det ingen som har rymt och hittills är det ingen som har kommit in heller. Vi inte hålla på och paja traktorn. Vi kan kolla här då. Kom här, här. Titta här. Kan kolla bensin. Kom, här. Kom då. Här då. Titta vad du ser. Det är fullt. Vi har. Ja, det svåra då med Gunde var att han var inte van med människor, även att han är född i en park då. Så att när jag fick honom när han var 3 månader gammal lite drygt så var han ju väldigt rädd. Han var inte bara väldigt rädd, han var livrädd. Och det innebar att han sprang så fort jag kom in och öppnade grindarna så stack han så långt bort han kunde. Och då höll jag på då med mat, precis som jag ger honom nu då. Och det hjälpte inte. Kom gud. Så, varsågod. Det hjälpte inte att jag liksom gjorde så här, han stack. Så att sen fick jag ge honom lite mat, han måste ju få käk i alla fall. Och då, efter 3-4 månader, alltså ute, försökte vara ute 4-5 gånger om dagen. Men han blev inget bättre. Jag hade in en tamare älg till honom, men det gjorde att han, när han blev rädd så stack den andra tamärgen också med. Så jag fick separera dem igen. Och så höll jag på en 4-5 gånger, men ja, det gick väl lite bättre, men efter 3-4 månader så kände jag bara att jag hade sagt att jag inte skulle ta fram till 106, det är studsan, älgvapnet, och jaga honom med den. Men då kände jag att nej, min frustration var så stor att jag liksom inte fick honom något tam. Men det är väl också en liten filosofi som jag hade under de 25 åren jag jagade älg, att alltid varit fascinerad av älgen och alltid tyckt att de har varit imponerande, och därför så har jag egentligen aldrig skjutit om jag inte har varit säker på att jag skulle träffa. Och det hör man ju tyvärr alldeles för mycket historier om, där man slänger iväg ett skott som man säger. Det hörde jag jättemycket när jag var yngre och började jaga, och de här äldre som nu tyvärr är, många av dem är ju borta sedan länge. Men det har blivit mycket bättre inom älgjakten i dagsläget eftersom det är mycket hårdare regler på att man ska skjuta godkänt innan man får sättas ut i älgskogen. Förut så tog man fram sin älgbössa och så gick man ut i skogen och man visste knappt om man funkar. Idag är det stenhårt och det tycker jag är jättebra. Jag har aldrig kört igenom med traktorn här, så det var därför. Ja, det gick. Den här, jag brukar köra med fyrhjulingen, men det gick bra. Så därför fick jag fortsätta, men då kom jag på att jag började köra in med fyrhjulingen, jag började köra in med traktorer som skulle sen visa gästerna ute i parken att vi skulle åka med traktorer. Och då innebar att då kom ju motorljudet, och oftast när man är ute och kör bil och man kommer med bilen och inte stänger av motorn, då har man väldigt nära. Då har man väldigt nära. Då kommer man älgarna väldigt nära, men stänger av motorn så börjar älgarna fundera. Så jag började köra in och träna honom på det. Och det innebar att det blev bättre och bättre och bättre. Så sommaren 2007 kunde jag visa honom på i alla fall på 10, 15, 20 meter. Och i våras, efter 2,5 år, då åt han för första gången i min hand. Ja, en fråga, one question. How did I start the idea to start the park? Alltså idén att starta en park. För 20 år sedan, for 20 years ago, I have my first moose baby. And the mother dies because of accident with the car. But after 5 days, she died, the little baby. And after that, I think I must start the moose park. But when I say to my friends, they say, you're crazy. But after 15 years, for 5 years ago, I started with the government. Alltså för 5 år sedan då. Efter 15 år så startade jag min dröm som blev verklighet. Och det är lite häftigt faktiskt. Att gå och ha en dröm att vilja starta en älgpark och sen äntligen få igång det. För många drömmar har man ju, många drömmar har ju människor, men det är oftast det, man kommer aldrig till skott någon gång.
Men då startade jag och det, jag har aldrig ångrat det kan jag säga. Jag har hållit på med mycket. Excuse me? Before. Not now. When I started the park, I say no. Yeah, I give it up because I hunting mooses in 25 years, but every time I go out and sit in the and wait for them, and they come, I think I don't like it. But my father hunting in 65 years now, and I started with him, and when I see the first mooses died when my father shot, I cried, because I don't know why, but maybe I think it's good because my father shot one, but when I've been older, I think I like the animals. I think that's why I cried. Jag tror att det var därför som jag grina, för att jag tyckte om djuren. Men samtidigt så tyckte man. Men som sagt, i det här fallet så har jag inte lyckats riktigt. Förrän vi fick igång hela rörelsen och folket började komma, då trodde de på mig. Så att där har jag nog haft en väldig kraft i min inifrån av min envishet och vilja. Och självklart att jag varit idrottsman i begynnelsen i många, många år. Och fått träna många, många timmar för mig själv. Har bara kunnat bevisa det på löparbanorna eftersom jag är gammal medeldistansare. Och det var bara klockan och den var väldigt, väldigt krasst. När jag sprang dåligt efter klockan så kunde jag inte skylla på någon annan än mig själv. Och det gör nog att jag är en individualist som älskar att ha utmaningar och göra någonting bra. Självklart för mig själv, men även i det här fallet då, för andra människor. Att de ser mig och så pratar med cheferna. Det gjorde du jättebra. Tack ska du ha själv. Ni var duktiga och frågade bra. Det är roligt att du är så rädd om djuren. Ja, men det är ju AO. Det är AO. Det är de som är det. Det är därför ni är här, för att de finns här. Du vet, många bönder är ju... Ja. Nej, men jag är jätterädd om dem. Jag är jätterädd. Ja, absolut. Det är bra. Tack ska ni ha. Tack så hemskt mycket. Tack så mycket. Det var mycket intressant. Ja, vad kul. Tack så hemskt mycket. Tack ska ni ha. Thank you very much. Både asp, björk och sälg. Ja. Björken i tidigt skede, nu gillar de inte så mycket. Kom då, Holger! Skynda dig, kom gubben! No, nothing. That's good because often when the tourists been here, yeah, they can believe that you are out in the nature. Yes, that's why I have so big fence. I have been out in the nature 8 days up in Lapland. In Lapland, did you see many mooses? No, I haven't seen anything. I've been there now the third time. Okay. But I haven't seen one. But now you see them very near. Yeah. Okay. And I hear the noises now. Now I know that I hear like something. Like Yeah. Heard something there. Hej gubben. Ja, tjenare. Thank you.